Guttsta Cricket Park, onsdag 25 juni 2020, pestens år. Här ska det bli en liten midsommarstång till helgen när tjejerna kommer. Landslagstjejerna har sitt träningsläger. Mittengräspitcherna vattnas. Den mobila kastburen står borta i det hörnet. Borta i bortre hörnet ska vi ha upp en permanent nätområde med en liten tunn matta på betong. Där borta är protokollstugan. Borta lagets bås, klubbstugan, utedass och kiosk och en kamin.